talman väljas. Ja, talmannen, det är det högsta ämbetet efter kungen i Sverige. Så det här valet, ja, det är viktigt. Vem är då bäst att prata med om detta? Jo, naturligtvis Andreas Norlén som är den sittande talmannen. Välkommen till våran sändning, Andreas. Tack så mycket. Berätta för oss, hur går den här processen att välja talman till? Ja, det är ju partigrupperna i riksdagen som nominerar talman, talmanskandidat. Finns det fler än en kandidat så blir det en omröstning i riksdagen. Och den omröstningen ska då ske med slutna sedlar om någon begär det. Och det är det vanliga, att blir det omröstningar då är det slutna valsedlar som gäller. Och det här äger då rum nu på måndag den 26 september. Det är det första en nyvald riksdag gör när den återsamlas efter ett val. Det är att ha upprop och välja talman och vice talman. Kommer du tacka ja om du får frågan att bli talman? Jag har valt att inte kommentera den frågan av respekt för partiernas processer och av respekt för att det är partierna nu som äger frågan om vem man vill se som riksdagens nästa talman. Så att vi får se helt enkelt tiden an och vad som händer på måndag. Mm. Enligt Moderaternas praxis så ska det största partiet i blocket som bildar regering ha talmansposten, vilket innebär då att Sverigedemokraterna borde få den. Men det är många partier på den rödgröna sidan som säger nej till det. Hur besvärligt kan den här processen bli? Jag tror att det är viktigt att säga att det finns ingen enhetlig samsyn som har vuxit fram över tid när det gäller hur talmannen ska rekryteras, utan det där har olika partier och partigrupper genom åren haft lite olika syn på. Om man tittar på hur då gruppledare och andra har argumenterat när de har varit i kammaren i riksdagen och nominerat talmanskandidater, så kan man se under de här 50 åren som vi har haft enkammarriksdag att socialdemokratiska gruppledare har för det mesta argumenterat för att det största partiet i riksdagen bör ha talmansposten. Borgerliga företrädare har sagt att talmannen bör hämtas från den största grupperingen av partier i riksdagen, alltså det traditionellt sett då det största blocket i riksdagen. Och de där positionerna har man haft, och det har då gjort vid olika tidpunkter under de här 50 åren att det har funnits två kandidater, och då har riksdagen röstat och valt den ena eller den andra. Mm. Andreas, nu vill inte du spekulera eller ge oss något svar på om du var intresserad att vara talman här ytterligare en omgång. Men beror ditt svar på vem som skulle kunna föreslå dig? Nej, men som sagt, det är ju nu en process som ägs av partierna i riksdagen, och jag tycker att av respekt för den processen så ska inte jag ge mig in i den typen av diskussioner, utan jag är riksdagens talman i vart fall fram till måndag den 26 september. Det har varit 4 fantastiska år. Jag har varit en stor ära att få leda Sveriges viktigaste demokratiska institution under 4 år som har varit väldigt speciella i svensk politik, men också internationellt sett med pandemi, Rysslands krig mot Ukraina och många andra händelser. Så att jag kommer oavsett vad som händer att se tillbaka på de här 4 åren med glädje och tacksamhet. Mm. Det är det högsta ämbetet vi har här i Sverige efter kungen, så det är en väldigt stor uppgift att ta sig an. Hur har det varit? Ja, men det har varit 4 väldigt speciella år, och vi har haft 4 regeringsbildningar. Det här var ju då den femte regeringsbildningen som jag har varit delaktig i som nu har tagit sin början, och uppdraget inrymmer ju både regeringsbildning, det inrymmer att leda kammarens sammanträde och kammarens arbete, att representera riksdagen och Sverige i olika sammanhang, och att också vara ordförande i riksdagsstyrelsen som leder riksdagsförvaltningen. Så jag arbetar mycket också med interna frågor om allt från fastigheter till föreskrifter till mycket annat. Så att det är ett omväxlande och intressant uppdrag på många sätt. Mm. Om det skulle bli så nu då att du inte axlar rollen här fortsättningsvis utan någon annan ska fylla dina skor. Det är ju stora skor att fylla, för du har fått väldigt mycket goda lovord från politiker och dina kollegor. Vad har du för tips att skicka med? Vad är viktigt att tänka på?
Jag är ju ödmjukt tacksam över de som har gett uttryck för att de tycker jag har gjort det här bra. Jag har ansträngt mig för att göra mitt allra bästa för att vara hela riksdagens talman under de här åren. Och jag tror att det är en viktig utgångspunkt för oavsett vem som blir talman att man går in med den förutsatsen att företräda alla ledamöter och alla partier och vara hela riksdagens talman. Sen tror jag att det är viktigt att var och en utformar talmansrollen efter sin personlighet och sina intressen inom ramen för lagstiftningens ramar förstås och de uppgifter som man har, men att man ändå inte försöker förställa sig och spela en roll allt för mycket, utan att man ändå går in i det med engagemang och glädje och med sin egen personlighet och formar rollen utifrån den. Skulle du säga att det har gått hem mest att bjuda på kakor eller på tomater? Alltså, jag skulle nog säga tomaterna. Du säger tomater? Faktiskt. Ja, men alltså folk är så känsliga för det här med socker och fett och sånt där. Att kakor är lite, det är lite tveeggat, men tomaterna upplever jag togs emot väl faktiskt i alla politiska läger. Det är jag väldigt glad för. Ja, det är så. Det är kanske ett litet tips då att skicka med. Ja, det krävs ju då om man ska odla själv och så får man ju ha lite förberedelsetid då förstås. Men, just det, det kommer ju inte nästa person att ha i sådana fall. Nej, så att då kanske man får hitta något annat. Jag tror så här, att jag tror att var och en som sagt måste hitta sitt sätt och sätta sin prägel på uppdraget. Mm. Det kan vara med tomater eller med någonting annat. Men Andreas, om du får förnya förtroende nu, har du fler tomater framöver att bjuda på då? Absolut, vi har i trädgården hemma 60 olika sorter, typ 150 plantor, och häromdagen skördade vi 18 kilo på en dag och de mognar fortsatt i högt tempo, så att det finns gott om tomater. Det är ju otroligt, du har mycket tomater att bjuda på helt enkelt om det skulle vara så att det finns tillfälle. Ja, jag hoppas ju och tror att den här regeringsbildningen inte tar 134 dagar som förra gången. Men om det blir problem så kommer det inte att bero på tomatbrist. Nej, nu kommer du ha tomater att bjuda på i alla möten. Stort tack Andreas för att du var med. Tack så mycket. Andreas Norlén där alltså, talmannen just nu. Och vi får alltså se nästa vecka hur det blir med den saken. Om han kommer fortsätta eller om det kommer vara någon ny som tar vid. Senast nytt, det får ni som alltid på aftonbladet.se. Jag tackar så länge här från studion och säger på återseende.